Ska vi kolla på hästar då? Ja, men vi, alltså, eller en häst kanske. Tobbe Larsson ska vi få möta nu. Han har ju... Han är ingen häst. Nej, han är ingen häst, men han har en häst. Han kan framförallt kommunicera med hästar. Det gick inte så bra. Ska vi lämna över till Maria Forsblom istället? Ja, det gick värdelöst faktiskt. Ja. Jag tror att ni gör bäst i det, för här har vi alltså Tobbe Larsson och Nicke som får resa världen över för att visa upp sin frihetsdressyr. Just nu på Sverige-turné, men ett litet stopp här i Nyhetsmorgon först, vilket vi är glada för. God morgon, Tobbe! God morgon! Vad är det som händer nu? Ja, men jag bara så här, vi bara har lite sådär morgongymnastik. Ja. Lite morgongymnastik. Åh, hej du! Ja. Han är nästan lika vig som jag. Ja, men det må jag säga. Du, i 20 år har ni hållit på med frihetsdressyr. Det stämmer bara det. Och jag gissar att det är ett litet samband neremellan som gör kombinationen. Eller är det Nicke eller du som är stjärnan? Ja, men han är stjärnan, definitivt. Ja. Jag brukar säga att jag är glad att jag får hänga med. Liksom. Han är definitivt den stora stjärnan. Ja. Det är han absolut ändå. Vad är det som gör honom så bra? För att ja, men... det är 25 000 som vill titta på honom när han åker till Abu Dhabi. Och ja, men han har verkligen en världsvan herre, kan man lugnt säga. Det är inte mer än ett par veckor sedan han var i Abu Dhabi. Så han har precis flygit hem till Sverige. Men han har det som många duktiga artister har. Han är lite, så här, lite speciell, väldigt egensinnig. Och jag brukar säga att jag är glad om jag bestämmer till 70% och resten är han. Och ibland är det tvärtom också, skulle jag vilja säga. Kan vi se när du bestämmer lite till 70%? Ja, men vi kan försöka. Kom, Nicky, kom. Men det är ju det jag tänker, att du har ju inte en lätt uppgift att ska styra en häst utan tyglar och utan att sitta på. Nej, och det är det som är hela grejen med frihetsdressyr, är att hästarna ska vara fria. Han ska alltid ha ett alternativ att kunna följa mig eller dra iväg. Ja. Så jag brukar säga att antingen så lyssnar de på en eller... Kom. Antingen lyssnar de på en eller så står man själv som en galning i mitten. Det är väldigt enkelt. Ska vi gå upp en gång? Ja, gärna. Upp i luften. Men jag tror att du gav honom en god frukost idag, för att idag verkar han vilja följa dig i alla fall. Ja, men, eller hur? Och det är samma sak om jag går, om jag liksom rör på mig. Så hästar är flockdjur och flyktdjur, så han ska liksom, han följer med mig. Ja. Dit jag hänger. Ungefär som ditt barn, antar jag. Ja, jag vet inte om han följer mig. Det är tydligt att det är du som är ledaren och inte jag till exempel. Även fast du kanske var lite nyfiken. Ja, jag försöker tänka lite mer så att vi jobbar ihop som ett modernt kontorslandskap, Nick och jag. Att vi kör teamwork på något vänster. Och det är mycket så med djurträning och även med barn och för tiden också. Att det här med att man ska bestämma, det finns inte lika mycket längre. Varför tycker du att det är så bra med frihetsdressyr för hästarna? För hästarna är det bra för att de får använda huvudet och hjärnan. Och jag jobbar ganska mycket även duktiga tävlingshästar som behöver liksom få lite annat arbete helt enkelt. Och de lär sig kommunikation, kroppsspråk, och det sitter liksom där redan från start på dem. Det är det som är så fantastiskt. Ja. Och du sa att det är inte alltid som han vill följa. Har det hänt någon gång att ni var på show och han sticker iväg till andra sidan? Självklart. Nej, jag skojar. Inte så riktigt illa. Nej. Men det kan vara små grejer ibland som man själv kanske har byggt upp mål i träningen som inte liksom infrias. Men där måste man ju vara liksom stor i sinnet och bara vara cool och bara fortsätta. Ja. För det vet inte om du kommer. Men du, tar med honom ut på en liten tur och så ska jag säga till dig och Steffo att jag undrar ju ändå hur mycket är Tobbe som påverkar och hur mycket skulle jag kunna påverka? Som en timme så tänker jag att jag tar över spöna, eller vad det kallas i frihetsdressyr, och ska se hur väl Nicke följer då. Så vi ses om en timme. Tack snälla Tobbe och tack Nicke!